Molly! Fångad av en stormvind. Men Seggy, står du här nu igen? Vad har vi sagt om detta? Tog du fel? Okej, bra. If you need a ride, I can't help that you feel the way you do. Turn that. Paris, oui, oui. Som blir sirap baklänges. Kan du någon franska då? Un peu. Un peu, okej. Okay. Där får du fortsätta. Ja, men, vad kan du för något? Je m'appelle Emma. Nej, vad sa du där? Det där lät inte rätt. Vänta. Je m'appelle Emma. Ja, det är bättre. Hur gammal är du till exempel? Ah, den har jag glömt bort faktiskt. Je vends. Je vends. Ah, vitt vend. Nej. Åh, oh, ça va Emma? Ça va bien? Nej. Nej. A bientôt. A bientôt. Det, vi ses snart ja, ju. Men det gör och det vi stämmer ju. Ju. Vi finns ju sen på vi ses på hotell. Tack då. Väldigt viktigt, just det. Två pussar. Två. I Paris. Montpellier. Trois. Trois? Mm. Merci. A tout. Ça va? Ça va. Kommer gå till helvete.
Har bredast skånska. 1, 2, 3. Alltså förlåt mig. Men bredast skånska plus hon har ljus röst. Är du rädd för djur? Oj. Där kommer ljus röst. Vem av oss använder mest tjuvknep på plan? Jag tycker vi är jättefair play. Mm. Vem tappar oftast bort saker? 1, 2, 3. Du är inte noggrann som jag är. Pedant. Ja, nej, det är inget fel att vara städplan. Nej, då vet de det också. Är man gäst hemma hos er så har man dammsugaren efter sig. Vem är den största förloraren? Men då har jag bara en följdfråga där. Är det i fotboll eller är det i såna här, du vet, typ pingis eller brädspel? Är du med då? 1, 2, 3. Är du så obrydd? Obrydd? Nej, men du är som en vulkan. Vem hade lyckats bäst i en annan sport? Brädspelsport. Brädspel. Vem lagar godast mat? Du har ju aldrig lagat till mig. Oh, jag har ett jättebra recept som du kan laga. Mm. Ett veganskt. Eller så bjuder du bara hem. När har du vägarna för Bay Wolfsburg? November. November, ja. Då ses vi där. Klockan 3. Fredag. Fredag. Det var roligt. Det var roligt! Vi har precis haft träning och nu ska vi kolla lite här hur det har gått. Magda! Hur känns det? Jag är lite sur. Varför då? För att mitt lag inte vann. Okej, okay. Men så kan det vara ibland. Var det någonting positivt från träningen då? Nej. Nej, vi försöker hitta någon som är lite positiv. Hej allihopa, vi är ändå live här. Eller inte live, men nästan live, Linda Sembrant. Vad är det som vi tittar på här? Ja, vi tittar på de här tre fantastiska spelarna som ska göra upp en tävling. Det går ut på att när det har gått en minut så ska man kliva ner på asfalten. Och den som kommer närmast på pricken en minut är den som är vinnare. Då ser vi Amanda Ilestedt, Magda här som står och vinglar och gungar. Och Fridolina ser lite sur. Och nästan som att hon vill gå över nu men backar bak. Ta armarna i kors. Amanda, hon kör badpump. Magdalena står alldeles fokuserad och räknar där. Och oj, nu börjar det närma sig. Vi ska se här nu. Nu börjar det upp. Om de tar och gungar Frido biter på naglarna här. Börjar. Oj, oj, oj. 3-2. Nu behöver de gå över. Oj, nu skulle de gått över. Nej, oj, där. Vi behöver nog repris på den där, va? Vi behöver repris. Oj, ja, Vanda, hon har stora skor ändå. Stora fett om att ta. Nu svänger vi här, eller Fischer blinkar där, bra blinkers. Blink, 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 blink. Nu kommer tuppen. Vem är vi på här? Det är tuppen nu, stämmer inte tuppen. Okej, okay. Vi ska titta på tuppen. Där, är det den? Nej, där är den. Okay. Oh! Nej! Ser ni hur stor den är? Jag vill ha den i rumpan. Okej, då kör vi vidare, då backar vi. Nej, nej, Fischer! Nej, helvete! Jag har ett försök. Ja. Jag är så starka hållet! Det är lugnt, jag har kontroll. Så, nu går vi framåt igen. Sväng! Oj, sväng, sväng! Oj! Tjena på! Tjena på! Tjena på! Tjena på! Yeah.
tempa tillbaka. Våra tre målvakter ska alltså ta på. Det är igång, det är igång nu. Tempa, jag måste få prata om reglerna ju. Jag tror alla har förstått. Det är handskar och sen är det skorna. Okej, men de har redan problem med handskarna och det känns inte bra inför VM, måste jag säga. Och jag ser, vi ser att hon har problem. Igång alla tre här och Falk är den här. Kajsa är klar. Oj, Kajsa. Kämpa. Kajsa. Nej, det händer någonting. Det händer någonting. Falk kliver in. Men Kajsa löser det på bästa sätt, precis som Piteå 2018 vann damallsvensk. Piteå passet. Jonna Andersson. Yes, nej, nej! Nej. Vad gör vi då här då? Då är Jonna här. Fan, åkte jag ut nu? Här är Amanda. Ja. Men det var kul att du var med. Kul så länge. Kör det här glada eller kör det seriöst? Jag tror det blir ett riktigt gött leende den här gången. Ja. Nu blir det mer den. Ja, härligt. Förut har det varit. Lite halvt. Ja. Vem tror du i laget har stått längst framför spegeln inför fotot? Yes. Titta där på dem, hur de ser ut där inne. Inte Nattis i alla fall. Nej, Nattis har gått direkt från sängen hit. Rätt upp Fischer. Jag ska kolla om han gjort någon slinga i håret. Här, nu undrar jag. Har vi någon här uppe? Har vi gjort någon ingen slinga? Ingen slinga? Nej. Ingen färgslinga? Det är bara rått färgat. Jag var lite coolare när jag var yngre. Ja. Nu är jag inte tillräckligt cool för att pull it off liksom. Yes. Ska vi köra igång direkt? Får man tackla? 3, 2, 1, kör! Där, jag fick en lagvin, Magga. Jag fick också en lagvin. Åh, nej, just det! Ja, lagkamrat! Nej! Ja! Kommande lagkamrat! Nej, det gills inte. Nathalie Björn, svensk. Nilla Fischer! Nej, men vad fasen? Ah, lagkamrat! Kommande lagkamrat! Alexander Pavlov! Det här är en spelare som väldigt bra ledare. Hon är en vinnare. Magda? Nej, det här försökte jag göra det lite roligt. Jaha, säger jag. Hon har ett vanligt namn. Okej. Okay. Hon har en fin dialekt. Amanda Gillestedt? Nej, men ganska nära. Tänk på någon som pratar ganska likt Amanda. Fast det är den inte. Ute i skogarna. I södra Sverige. Vet du inte vem som spelar i alla? Hennes namn blir likadant framlänges som baklänges. Hanna. Ja. Anvegård. Ja. Bor hon i skogarna? Det finns bara två bokstäver i namnet. Det finns en seriefigur som har samma namn. Hon är tillsammans med Musse. Musse? Ja. Mimi? Ja. Larsson? Ja. Här har vi en som är duktig på att sjunga. Elin Rubensson. Tack, men nej. Hennes namn börjar med en grönsak. Eller är det en grönsak? Sak du kan ha i salladen. Olivia Skog. Ja. Satte det direkt. Som vanligt. Grabbarna går inte ens i